se. Rembrandt är ju spännande, tycker jag. Rembrandt. Det var en som här. Rembrandt, där har vi. Så. Vi testar och gör någon typ av himmel med Rembrandt. Vi ser om det här är Arches medium grängat cold press. Vi kör lite här och lite där. Vi, här är faktiskt Rembrandt är väldigt fin, tycker jag. Vi drar den lite neråt. Så, vi gör någon typ av som jag brukar göra. Sån här. Vi kanske har lite mera styrka här upp till. Så, någonting. Och så. Någonting. Kanske skulle jag haft den där då. Om jag nu kommer ihåg att ta av den. Ultramarin och Queen Gold. Och så gör vi någon skog här bak. Skog, skog. Bara enkelt träd. Jag har inga papper. Ja, det har jag. Skog och enkelt träd. För att se hur färgerna blandar ihop sig. Typ. Sen kan vi ta ultramarin. Raw amber kanske. Och lite Monte Aminata Natural Sienna tror jag det är. Så vi får en typ en mark. Mark här. Så jag tänkte inte göra så mycket än att blanda ihop några färger så att man får liksom ett hum om hur den arbetar. Väldigt svårt det där. Nästan lättare att hålla i den faktiskt. Ta lite mera och så kan jag ta lite av den här Go It Tight så att jag får lite mer struktur. Eller hur det blev. Jag kan testa att sätta till ett här. Jag börjar här så är det inte så farligt om det fesar ut för mycket liksom. Så far jag lite grann med. Var inte så stark den färgen så att sätter ett träd till här.
Det är väldigt, väldigt blött så att det får vara lite så här halvfärdigt. Man kan förstärka det sen. Kan man ju gå in om man vill. Nu är träden här liksom längre bak. Så de är ju liksom lite längre bak för att få vara. Och det är väldigt blött här bak så att. Böntsena där också. Det är väldigt blött här också så att. Det får bli som det blir. Jag gör så att jag skvätter lite grann för att. Ja, den var väldigt. För att liksom. Ja, den vill inte riktigt den här. Jag fuskar lite grann. Ja. Vet inte om det är penseln som är. Den vill inte riktigt här. Det vart en busig variant där bak. Jag skvätter lite grann mer på marken här så att jag får lite roligare effekter. Ja, vad ska vi säga? Vad ska vi säga om det där? En fin blå i alla fall. Kan vi säga. Tack så mycket.